3242 för matte 2b, matte 2bc och för matte 2c är 3218 eh, Av ett föremål med höjden 4 cm så kan vi säga så här, 4 cm Det eh, görs en kopia med höjden, kopia med höjden 1 cm. Så 1 cm där. Ange eh, eh. längdskala. Ska vi titta, längdskala ska det vara. Eh, en fjärdedel. B, en av fyra om man ser så. Arje-skalan är längdskalan i kvadrat. Så har vi en upphöjt till två, fyra upphöjt till två, så har vi ett. en sextondelar. C, en sexandel menar jag. Volymskala är längdskala i kubik så har vi en i kubik och fyra i kubik. Eller då skär till tre om ni vill. Då blir det 64. Hm? Mm?